Den artikeln du skrev om kyrkokören var jättebra, tycker jag. Verkligen. Ja, tack. Men det var ju gulligt av dig att säga. Mm. Vad är du ute efter? Pengar. Men de ska släppa extra biljetter till Boysson-koncernen om 2 veckor. Månadspengen då, är den slut? Nej, men du vet, jag följer en budget. Jag kunde inte veta att de skulle släppa mig extra biljetterna. Vad då ska jag straffas för att jag följer en budget? Det är en hyfsat dålig budget. För pengarna är slut 2 veckor innan det kommer nya. Jag sa bara att det var en budget, inte att den gick jämnt upp. Jag läser gärna. Du måste lära dig att sköta dina pengar. Får vi låna pengar av Bruno då? Jag kan väl bjuda dig. Skulle du? Ja, jag hade faktiskt de facto tänkt gå och se den konserten själv. Vi kan gå tillsammans. Aldrig får man vara riktigt glad. Men du är jättesnällt av Gabriel för han vill bjuda dig. Inte visste jag att du gillade Boysson. Ja, jag tycker det är en rätt fräsig orkester. Men kan du ringa till skivpaletten idag och boka biljetter? Vadå, ska jag? Ja, jag ska till skolan nu. Ja, ja, ja visst. Bra. Tack snälla, snälla Gabriel. Typ. Hej då. Hej då. Hej Amanda. Nej men, Vivian. Ja. Hej. Hej. Det var länge sedan. Ja. Hej. Jag var i närheten så jag tänkte att jag tittar in bara. Jag jobbar som mäklare. Jag har precis sålt ett sånt här hus lite längre ner på gatan. Jaha, men kom in. Ja, jag har någonting liknande själva faktiskt. Jaha, bor ni i radhus? Nej, vi har villa på Lidingö. Men båthuset på landet har lite samma planlösning. Kul att se dig. Mm. Du är dig precis lik. Hörru du, jag har inte tid att stanna. Men jag tänkte häromdagen, vore det inte kul att ha en tjejmiddag igen? Jo, det vore roligt. Ska se om vi kan hitta ett datum. Åh, har du jul till den där eller? Kul. Ska vi se, det ser lite tjockt ut det här. Här ska vi till Cannes. Här har jag faktiskt en lucka. Onsdag om 2 veckor. Mm. Jag ska titta i min kalender. Okej. Okay. Vill du? Ja, men det verkar gå bra. Ja, men då hörs vi och så fixar vi till någonting litet. Mm. Här är mitt kort. Hej. Kastelina, det låter så bekant. Hon är gift med kirurg, kan jobba på Karolinska. Herbert Kastelin. Ja. Hopp, hopp. Vadå? Känner du honom? Ja, vi umgicks en del för ett tag sedan. Ja, vi lekte väl lite doktor sådär. Alltså, du menar inte att du har haft en affär med Vivian Kastelins man? Jo, ja, det är hemskt. Jag vet, det var innan Åke fick sitt Viagra-recept. Har du att han var gift med din väninna, eller? Du är förlåten. Du anar inte hur förlåten du är. Va? Om du tycker om den här kvinnan, varför ska du ha tjejmiddag då? Jag vill ju träffa de andra tjejerna. Jaha, ja, vilka är det då? Ja, det är ju Rosmarie då, som lärde mig att dricka tequila knack för massvis med år sedan. Jaha, bartender? Nej, det var vårt komfaläger. Hon är fullständigt hejdlös. Helt. Jaha, ja, hon är lite sliten vid det här laget då. Mm. Hon lät fräsch på telefon. Mm. Ja, tyckte jag. Och sen är det Agneta, va? Kommer du ihåg? Ja, men det var ju hon. Hon gifte sig redan i gymnasiet. Mm. De är fortfarande gifta. Ja, ja. 2 barn, varsin Volvo kombi. Ingen labrador. Jo, en hel kennel. Ja. Kan inte du komma också? Jo, jag kommer gärna. Hon, vad heter hon? Rosmarie, hon verkar ju kul. Ja, och Vivian Kastelin och du, ni har ju en hel del gemensamt. Inte mer än vad som ryms i ett par boxershorts. Hur mycket var det då? Sluta nu. Nej.
Jag tänkte, var ska det vara någonstans? Då? Här. Men gud, jag gör vad som helst för att slippa se Vivians perfekta villa på Lidingö där säkert till och med komposten gjorde italiensk sjösten. Hej, mina små smultronpraliner. Åh, kallhand! Men ett varmt hjärta. Tjejer, säg mig en sak, vad gör ni ikväll? Jag tänkte om ni har lust att komma över till mig på en bit mat, lite gott vin och så ser vi vad som händer. Nej, jag är rädd att du får nöja med din vanliga dubbeldejt. Fröken vänster och svullen prostata. Fast Bruno, ja. Du har ett maxad grill, va? Den värsta som finns på marknaden, Harmageddon Imperial. Mm, för vi ska ha tjejmiddag. Kan inte du vara grillmästare? På er tjejmiddag? Ja. Ska jag stå då som någon slags manligt uppvisningsobjekt? Va? Någon slags trofé som ni kan skryta med för era östrogensinna väninnor? Är det det ni hade tänkt er? Ja. Självklart. Var det skivpaletten butiken hette? Ja, det tror jag. Ja, bra, tack. Det hade jag aldrig trott att du skulle gilla pojkband. Inte? Nej, det gör jag inte heller. Egentligen, det är just det här gänget som jag tycker är lite speciella. För att de är söta och dansar bra och sjunger andras låtar. Ja, precis. Det är ganska unikt. Det är så gullig när du är ironisk. Ja. Ja, är det skivpaletten? Hej, hej. Du, jag skulle vilja beställa biljetter till en konsert. Nu på onsdag. Om 2 veckor. Precis. Nu har jag precis glömt vad det heter. Vänta. Orkestern heter... Boys. Boys. Boys Dixie Boysen. Ja, det kan det vara. Och det är bara pojkar i bandet. Ja. 7 grabbar som är unga till sinnet. Bra, precis. Ja, dansar de bra? Jag frågar om de dansar bra. Ja. Ja, vals. Foxtrott. Absolut. Okej, okay, bra. Då tar jag 2 biljetter. Förlåt. Vad sa du? Vänta. Var någonstans? Louis Jazz Bar. 8:00. Jättebra. Då tar jag 2 biljetter. Ja, jag kommer in och hämtar dem imorgon. Du förresten. Du har inga skivor med Boyes. Spriten tar liksom bort jordsmaken. Japp, då var det dags att lägga på köttet på grillen. Hallå, Bruno. Vadå? Du sa att du sätter på mig något litet läckert. Ja, lite är det. Det kan man inte ta ifrån. Klä på dig. Jag kan smörja med mig lite mer grillolja. Klä på dig. Okay. Ska du gå sådär, eller? Ser ut som du ska ut och patrullera för att mesa på stan. Ja, vadå? Jag visste inte att det var en maskerad. Om du undrar så är det för Shane skulle jag se ut så här. Det är han coola killen. Shane, ja just det. Shane, det är han som lirar klarinett, va? Klarinett? Nej, jag skulle inte tro det. Nej, men det är ju Kjell. Kjell, just det. Är han som lirar klarinetten. Jag tycker han är rätt tuff han också. Han håller klarinetten på rätt fräckt sätt. Jag vet faktiskt inte vad du pratar om. Vilken tycker du är bästa låten? Baby, can I hold you tonight? Ja, den är bra. Jag tycker i och för sig Tiger Rag är bättre. Ja, vilket banjo-solo. Tiger Rag? De har aldrig gjort någon låt som heter så. Jo, den är med på den här plattan Live from Hundebostrand. Live from Hundebostrand? Ja. Sure. Är det Ronan som spelar banjo då, eller? Nej, men det är han Ragnar. Så. Jag tar det! Hej, varsågod. Oh, tack. Nu sticker du. Ja. Ha så trevligt. Ja, men ni också. Och du är gullig och bäddar med nymaglade lakan när du kommer hem sen. Mm. Ja, visst. Fint, tack ska du ha. Så. Ja, det där var min butler. Ja, han skulle gå med och handla på konsert ikväll. Boyzone. Ska jag ta kappan? Ja, visst, vad lustigt. Mm. Min Josefin är också väldigt musikintresserad. Hon ska spela Mozarts flöjtkonsert i Storkyrkan på söndag. Mm, nej, hör du, om du tar den där istället.
Så, det blir bra. Hur är du? Jag lånar toaletten bara. Ja, det är runt hörnet. Okej. Ja. Det där, det var din kära buksvägerska. Mm, du säger att nästa med där ikväll, då säger jag upp bekantskapen. Vad skulle jag göra det? Jag skiter väl i henne. Nej. Jag ska kul med Rosmarie Magneta. Rosmarie, oh, jag talar om trollen. Hej. Hej, du. Jag får gäster om bara några minuter. Jag har inte tid att prata om Guds ord ikväll, nej. Vad är det där med? Man har till Jehovas vitt. Rosmarie! Amanda! Nej, men jag känner inte igen dig, du var så förändrad. Du är det så lik, Amanda. Varsågod. Jag vet inte vad det var som gjorde att jag trodde du var en frälsningssoldat. Mörk, svart ytterlampa eller någonting sånt där. Var det svårt att hitta hit? Åh oh, nej, Herren leder de sina. Hej. Rosmarie, hej. Kul att se dig. Åh, du är dig precis lik. Tack. Åh, ett härligt lämna man och barn för en kväll, va? Vad är det? Anders har träffat en annan. Han kommer lämna mig och barnen. Nej, men det här sa du ingenting om när vi pratade vid förra veckan. Nej, han berättade i morse. Kunde han inte ha väntat ändå? Jag säger, förlåt, jag kanske inte skulle ha kommit. Jo, vad pratar du? Klart du skulle komma hit till dina gamla vänner. Gå bort till Sofie och ta dig ett rejält glas bål så ska du se att det blir bättre. Vad var det nu? Det är Anders, han gillar ju att spela bål. Det låter nästan som bål. Vad stor han var, jazzbaren. Jazzbaren? Ja. Den som de ska spela på ikväll. Vad pratar du om egentligen? Du har väl biljetter till Boysen? Ja, det är klart jag har biljetter till Boysen. Boys, Dixie Boysen. Vadå Boys? Boysen? Står det Boysen på biljetterna? Boysen? Ja. Du menar som vi ska se ikväll nu på en gång? Kan jag få kolla på biljetterna? Kan jag svara nej på det? Ge mig biljetterna. Du menar de här biljetterna? Ja, bra. Har du något mer du undrar över, eller? Det här är en Harmageddon Imperial. Det är egentligen en kompaktare version av en Masu. Vad är det för kött? Det här är lammkött. Amanda till det. Själv så, så föredrar de lite mer erfarna tackarna, så att säga. Men ni också kompost, ser jag. Ja. Jag och Herbert tyckte att de där plastlådorna var så fula, så vi lät bygga en egen faktiskt. I italiensk sjösten. Nej, det är säkert dagmaskarna väldigt nöjda med. Vad säger du hos mig? Det luktar rätt gott här, va? Ja, jag äter inte kött. Oj, förlåt, du tänkte inte ens på fråga, men jag ska se om det finns något annat. Nej, men det gör ingenting. Jag har ju med mig min egen biodynamisk odlade couscous. Anders gillar inte couscous. Han tycker liksom att det växer i munnen. Nej, men Agneta, lilla. Är du redo att ta emot Jesus i ditt liv? Nej, jag är trött på karlar. Ja, upp. De här är ju falska. Vad snackar du om? Det står i Boysen. Ursäkta mig. Ja, ursäkta mig. Men de spelar inte på Louise Jaspar. Så, flytta på nu. Nej, men du, nej, men vänta. Det måste vara ett feltryck här. Du, vi kan göra så här. Vi går halva vägen bort. Du får biljetterna och så släpper du in oss. Ja, nej, nu räcker det. Så, flytta på er nu. Men du, de kommer garanterat komma tillbaka. Det händer ju bara inte. Nej, men du... Förlåt. Men det finns faktiskt en annan konsert ikväll. Ja, på Louis Jaspar. Kjell spelar klarinett. Jag vet att du kommer tycka om det. Förlåt. Förlåt att jag har förstört din kväll fullständigt. Du har förstört mitt liv! Det också.
Jag vet, jag har varit en total idiot. Alltså fattar, jag har sagt till alla mina kompisar att jag ska gå på den här konserten. Jag kommer inte kunna visa mig i skolan någonsin igen. Ja, men jag lovar, jag ska bjuda dig på vilken konsert. Var som helst, när som helst. Men... är du hungrig? Ska vi gå och käka åtminstone? Louise, Jasper, jag bjuder. Åh, så otroligt schysst av dig. Ja. Du är ett jävla svin. Kommer du ihåg vad jag sa om att storleken inte har någon betydelse? Jag ljög! Ja! Super! Oh, du, jag mår faktiskt lite bättre. Det är klart att du gör. Det är rätt. Nu går vi vidare. Mm. Katrin Solander, sa du? Mm, Katrin. Eller Katarina. Solander, sjuksköterska. Katrin Solander. Klockrik i vägen i Gröndal. Mm. 4, 1, 31. Wow! Riktigt jävla äckligt alltså. Du är begåvad. Oh, du är med. Tack. Tack. Eller var det Wolander? Vet du, vi tar WSM in hos mig. Ja. Okej? Okay? Ja. Gå ingenstans. Nej. Bra. Ja. I'm right here. Vad håller du på med då? Nej, jag stöttar Agneta och hjälper henne att rädda ut hennes relation lite grann. Du stöttar? Stöttar, skillnaden är hårfin. Alltså jag fattar inte, hur kan du stöta på någon som är så ledsen och sårbar som hon är? Vad snackar du om? Det är ju lätt som helst. Jag vill ha lite mer vin. Den här ska jag ha. Herbert har precis blivit klinikchef, den yngste faktiskt i Karolinskas historia. Han fick massa erbjudanden från sjukhusvärlden över mig. Jag sa det till honom att ja, åk du till Rom eller Milano eller Sydney. Jag tänker inte följa med. Och då var han inte intresserad längre. Vet du, min syster känner din man. Nej men vad roligt, det har du inte sagt. Nej, vi har bara träffats någon gång så där. Tycker inte du att det är konstigt att en kirurg som ändå är så duktig på finmotorik, att han har så svårt med sån enkel sak som att hålla gylfen stängd. Amanda, vad syftar du på? Jag syftar på att din man och min syster har haft en affär. Du har sagt så. Skål. Sanningen har aldrig skadat någon. Nej, det är sant. Men om vi ändå ska sitta här och berätta hemligheter för varandra, så kan jag tala om för dig att jag har haft en historia med din före detta man Rolf. Det tror inte jag på. Ungefär 2 år sedan, bland annat, så följde jag med honom på en affärsresa till Aspen. Du kanske minns det? Han sa att du var lite småsur för att han åkte bort över eran bröllopsdag. Skål. Vet ni, flickor, det finns en man som aldrig är otrogen, och det är Jesus. Hallå? Nej, jag tror jag ska gå hem. Ja, roligare än så här blir det väl inte. Tack så jättemycket, Amanda. Mm. Tack. Tack. Hoppas du är nöjd nu. Hur är du, Batlen? Min kappa. Va? Ska ni gå redan? Mamma, du kan aldrig gissa vad som har hänt. Vi kom inte in på konserten. Nej. Så vi drog till Louis jazzbar istället. Ja, och det är världens äckligaste ställe. Och där lirade Boyes Dixie Boys. De är världens dåligaste band. Hallå, vänta, ni har rökt hash. Fäll mina fingrar. Mamma, snälla sluta. Alltså lyssna, du kan aldrig gissa vad som hände sen. Nej. Boysen kom dit. Det är så jävla coolt! Till Louis jazzbar. Ja, men det är ju enda stället där de kan vara i fred för fansen. Ja, utom för ett då. Ja, men alltså det var det coolaste jag varit med om någonsin. Jag satt och pratade med tjejen i säkert 20 sekunder. Och du, kolla här. Han skrev sin autograf, tjejen. Och kolla här! Boje. Nej, jag vågar inte. Ja, men alltså det här är för coolt. Jag måste gå upp och ringa Anna. Har det hänt något? Jag har haft världens sämsta tjejmiddag. Nej, men så farligt kan det väl inte vara? Jo, så farligt kan det vara.
Åh, Amanda, det är den bästa tjejmiddag vi har haft någonsin. Det måste vi göra om. Snart. Ja. Det är du. Du gör väl inget dumt nu så du får ångra. Du menar Bruno? Ja. Ja, nej, vi bara pratar. Bra. Du har inte ett paket kondomer förresten. Jag trodde att du skulle säga upp bekantskapen med mig. Nej. Oh, nej, jag menar det Vivian. Jag blir så arg på mig själv för att jag inte kunde hålla käft med det där. Jag fattar inte. Du, hade jag varit i dina skor, då hade hon fått veta det innan hon hade fått av sig den där kappan. Oh, alltså det var, jag tror det var den vidraste människa jag träffade. Total vidrig. Oh. Hej, hej. Nej, men hej. Står jag? Johanna släppte in mig. Ja, nej då. Det är ingen far. Vill du ha lite... Nej, nej, nej. Jag tänkte bara hämta min väska. Jag tror jag glömde den. Just det. Jag hittade den, ja. Åh. Tack så mycket. Du, jag är ledsen för igår. Jag betedde mig väldigt illa. Ja, jag är också ledsen. Nej, det behöver inte vara. Jag hade inga illusioner kvar om Roffe i alla fall, så att... Jaha. Nej, nej, nej. Jag menar att jag är ledsen för att jag slösade bort en hel kväll på ett par patetiska förlorare som ni två. Det ska inte hända igen. Hej. Jag skulle kunna göra ifrån mig hennes Louis Vuitton-väska. Och då älskar jag Louis Vuitton. Man ska inte reta upp sig. Man ska ge igen. Ja, jag tar rotmos och fläsklägg. Men varför måste vi alltid gå till det här stället? Jag är trött på det här. Det är slabbiga, äckliga, tjafsiga, feta maten. Lite kolesterol ska väl en karl tåla. Ja, men det finns ju faktiskt andra ställen. Jag menar som serverar nyttig, fräsch, god mat. Varför envisas du alltid med att vi ska gå till det här? Du, jag hade tänkt ha en lugn hemma kväll igår. Istället fick jag slita häcken av mig för att locka 5 partysugna popmusiker från en efterfest på Spybar för att gå och lyssna på Tradjas i Gamla stan. Bara för att en extremt klantig ängel, inga namn, hade köpt fel biljetter. Jag tycker om det här stället. Har du något problem med det? Jag tar rotmos också. Bra. Nej. Nej, tyvärr. Jag har inte sett din time manager. Hade du den i väskan, sa du? Ja, men vänta lite då. Grillfest, grillfest, grillfest. Nej, nej, den är inte här. Okej, men lycka till i alla fall då. Bra, hej. Grillfest, grillfest hela dagen. La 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 la. Den artikeln du skrev om kyrkokören var jättebra, tycker jag. Verkligen. Ja, tack. Men det var ju gulligt av dig att säga. Mm. Vad är du ute efter? Pengar. Om de ska släppa extra biljetter till Boysson-koncernen om 2 veckor. Men månadspengen då, är den slut? Nej, men du vet, jag följer en budget. Jag kunde inte veta att de skulle släppa mig extra biljetterna. Vad då, ska jag straffas för att jag följer en budget? Det är en hyfsat dålig budget. För pengarna slut 2 veckor innan det kommer nya. Jag sa bara att det var en budget, inte att den gick jämnt upp. Jag läser gärna. Du måste lära dig att sköta dina pengar. Får vi låna pengar av Bruno då? Vad? Jag kan väl bjuda dig. Skulle du? Ja, jag hade faktiskt de facto tänkt gå och se den konserten själv. Vi kan gå tillsammans. Aldrig får man vara riktigt glad. Men... Du är jätte...
jättesnällt av Gabriel för han vill bjuda dig. Inte visste jag att du gillade Boyson. Ja, jag tycker det är en rätt fräsig orkester. Men kan du ringa till skivpaletten idag och boka biljetter? Vadå, ska jag? Ja, jag ska ut till skolan nu. Ja, ja, ja visst. Bra! Tack snälla, snälla Gabriel. Typ. Hej då! Hej Amanda. Men, Vivian. Hej. Hej. Det var länge sedan. Ja. Hej. Jag var i närheten så jag tänkte att jag tittar in bara. Jag jobbar som mäklare. Jag har precis sålt ett sånt här hus lite längre ner på gatan. Jaha, men kom in. Ja, vi har någonting liknande själva faktiskt. Jaha, bor ni i radhus? Nej, vi har villa på Lidingö. Men båthuset på landet har lite samma planlösning. Kul att se dig. Du är dig precis lik. Hörru du, jag har inte tid att stanna. Men jag tänkte häromdagen, vore det inte kul att ha en tjejmiddag igen? Jo, det vore roligt. Ska se om vi kan hitta ett datum. Åh, har du jul till den där eller? Kul. Ska vi se, det ser lite tjockt ut det här. Här ska vi till Cannes. Här har vi faktiskt en lucka. Onsdag om 2 veckor. Jag ska titta i min kalender. Okej. Vill du? Ja, men det verkar gå bra. Ja, men då hörs vi och så fixar vi till någonting litet. Ja. Här är mitt kort. Hej! Hej. Castellina, det låter så bekant. Hon är gift med en kirurg, han jobbar på Karolinska. Herbert Castellin. Ja. Hoppa då, känner du honom? Ja, vi umgicks en del för ett tag sedan. Ja, vi lekte väl lite doktor så där. Alltså, du menar inte att du har haft en affär med Vivian Castellins man? Jo, ja, det är hemskt, jag vet. Det var innan Åke fick sitt Viagra-recept. Jag har att han var gift med din väninna, eller? Du är förlåten. Du anar inte hur förlåten du är. Va? Du tycker om den här kvinnan, varför skulle du ha tjejmiddag då? Jag vill ju träffa de andra tjejerna. Jaha, ja, vilka är det då? Ja, det är Rosmarie då som lärde mig att dricka tequila knack för massvis med år sedan. Jaha, bartender? Nej, det var vårt komfaläger. Hon är fullständigt hejdlös. Jaha, helt. Jaha, ja. Hon är lite sliten vid det här laget då. Hon lät fräsch på telefon. Mm. Ja, tyckte jag. Och sen är det Agneta, va? Kommer du ihåg? Ja, men det var ju hon. Hon gifte sig redan i gymnasiet. Mm. De är fortfarande gifta. Ja. 2 barn. Varsin Volvo kombi. Ingen labrador. Jo, en hel kennel. Ja. Kan inte du komma också? Jo, jag kommer gärna. Vad heter hon? Rosmarie, hon verkar ju kul. Ja, och Vivian Castellin och du, ni har ju en hel del gemensamt. Inte mer än vad som ryms i ett par boxershorts. Hur mycket var det då? Sluta ner. Nej. Jag tänkte, var ska det vara någonstans då? Här. Men gud, jag gör vad som helst för att slippa se Vivians perfekta villa på Lidingö där säkert till och med komposten gjorde italiensk sjösten. Hej mina små smultronpraliner. Åh, kall hand. Men ett varmt hjärta. Tjejer, säg mig en sak, vad gör ni ikväll? Jag tänkte om ni har lust att komma över till mig på en bit mat, lite gott vin och så ser vi vad som händer. Nej, jag är rädd att du får nöja med din vanliga dubbeldejt. Fröken vänster och svullen prostata. Fast Bruno, ja. Du har ett maxad grill, va? Den värsta som finns på marknaden, Harmageddon Imperial. Mm, för vi ska ha tjejmiddag. Kan inte du vara grillmästare? På er tjejmiddag? Ja. Ska jag stå då som någon slags manligt uppvisningsobjekt? Va? Någon slags trofé som ni kan skryta med för era östrogenstinna väninnor? Är det det ni tänkte? Ja. Självklart. Var det skivpaletten butiken hette? Ja, det tror jag. Ja, bra, tack. Det hade jag aldrig trott att du skulle gilla pojkband. Inte? Nej, det gör jag inte heller. Egentligen, det är just det här gänget som jag tycker är lite speciella. För att de är söta och dansar bra och sjunger andras låtar. Ja, precis. Det är ganska unikt. Det är så gullig när du är ironisk.
Ja, är det skipaletten? Hej, hej. Du, jag skulle vilja beställa biljetter till en konsert. Nu på onsdag. Om 2 veckor. Precis. Nu har jag precis glömt vad det heter. Vänta, vänta. Orkestern heter... Boys... Boys... Boyes Dixie Boysen. Ja, det... Ja, det kan det vara. Och det är bara pojkar i bandet. Ja, 7 grabbar som är unga till sinnet. Bra, bra, precis. Ja, det, ja, det är jag med. Dansar de bra? Jag frågar om de dansar bra. Ja. Ja, vals. Foxtrott. Absolut. Okej, okay, bra. Då tar jag 2 biljetter. Förlåt. Vad sa du? Vänta. Var någonstans? Var någonstans? Louis Jazz Bar, 8:00. Jättebra, då tar jag 2 biljetter. Ja, jag kommer in och hämtar dem imorgon. Du förresten, du har inga skivor med Boyes? Spriten tar liksom bort jordsmaken. Japp, då var det dags att lägga på köttet på grillen. Hallå, Bruno. Vadå? Du sa att du sitter på med något litet läckert. Ja, lite är det. Det kan man inte ta ifrån. Klä på dig. Jag kan smörja mig med lite mer grillolja. Klä på dig. Okay. Ska du gå så där eller? Sen tror du ska ta upp att du lever för att mesa på stan. Ja. Vadå, jag visste inte att det var en maskerad. Om du undrar så är det för Shane skulle jag se ut så här. Det är han coola killen. Shane, ja just det, Shane. Det är han som lirar klarinett, va? Klarinett? Nej, jag skulle inte tro det. Nej, men det är ju Kjell. Kjell, just det, det är han som lirar klarinetten. Jag tycker han är rätt tuff han också. Han håller klarinetten på rätt, ja, fräckt sätt. Jag vet faktiskt inte vad du pratar om. Vilken tycker du är bästa låten? Baby, can I hold you tonight? Ja, den är bra. Jag tycker i och för sig Tiger Rag är bättre. Ja, vilket banjo-solo. Tiger Rag? De har aldrig gjort någon låt som heter så. Jo, den är med på den här plattan live från Hunnebostrand. Live från Hunnebostrand? Ja. Sure. Är det Ronan som spelar banjo då eller? Nej, men det är han Ragnar. Så. Jag tar det. Hej. Hej, hej. Hej, varsågod. Oh, tack. Nu sticker du. Ja. Oh, ha så trevligt. Ja, men ni också. Ni, och du är gullig och bäddar med nymanglad lakan när du kommer hem sen. Ja, visst. Fint. Tack ska du ha. Så. Ja, det där var min butler. Ja, han skulle gå med Johanna på konsert ikväll. Boyson. Ja, ska jag ta kappan? Ja. Visst, vad lustigt. Mm. Min Josefin är också väldigt musikintresserad. Hon ska spela Mozarts flöjtkonsert i Storkyrkan på söndag. Mm, nej, hör du, om du tar den där istället. Så, det blir bra. Hör du, jag lånar toaletten bara. Ja, det är runt hörnet. Okej. Okay. Ja, det där, det var din kära buksvägerska. Mm. Du säger att du nästan är där ikväll, då säger jag upp bekantskapen. Vad skulle jag göra det? Jag skiter väl i henne. Nej, jag ska kul med Rosmarie Magneta. Rosmarie, jag talar om trollen. Hej. Hej, du, jag får gäster om bara några minuter. Jag har inte tid att prata om Guds ord ikväll, nej. Vad är det där med? Ja, man har till Jehovas vittne. Rosmarie! Amanda! Nej, men jag känner inte igen dig, du var så förändrad. Åh, du är så lik, Amanda. Varsågod. Jag vet inte vad det var som gjorde att jag trodde du var en frälsningssoldat i mörk, svart ytterlampa eller någonting sånt där. Var det svårt att hitta hit? Åh nej, Herren leder om sina. Hej! Rosmarie, hej! Kul att se dig. Du är dig precis lik. Tack. Ett härligt lämna man och barn för en kväll, va? Vad är det? Anders har träffat en annan. Han kommer lämna mig och barnen. Nej, men det
här sa du ingenting om när vi pratade vid förra veckan. Nej, han berättade i morse. Kunde han inte ha väntat en dag? Jag säger, förlåt, jag kanske inte skulle ha kommit. Jo, vad pratar du? Klart skulle komma hit till dina gamla vänner. Gå bort till Sofie och ta ett rejält glas bål så ska du se att det blir bättre. Vad var det nu då? Det är Anders, han gillar ju att spela bål. Det låter nästan som bål. Vad stor han var, jazzbaren. Jazzbaren? Ja. Ja, den som de ska spela på ikväll. Vad pratar de egentligen? Du har väl biljetter till Boysen? Ja, det är klart jag har biljetter till Boysen. Boys sticks i Boysen. Vadå Boys? Boysen? Står det Boysen på biljetterna? Boysen? Ja. Du menar som vi ska se ikväll nu på en gång? Kan jag få kolla på biljetterna? Kan jag svara nej på det? Ge mig biljetterna. Du menar de här biljetterna? Ja, bra. Var det något mer du undrar över, eller? Det här är en Harmageddon Imperium. Det är egentligen en kompaktare version av en masugn. Vad är det för kött? Här är lammkött. Amanda till det. Själv så, så föredrar de lite mer erfarna tackarna, så att säga. Men ni är också kompost, ser jag. Ja. Jag och Herbert tyckte att de där plastlådorna var så fula, så vi lät bygga en egen faktiskt. I italiensk sjösten. Nej, det är säkert dagmaskarna väldigt nöjda med. Vad säger du hos mig? Det luktar rätt gott här, va? Ja, jag äter inte kött. Oj, förlåt, du tänkte jag inte ens på fråga, men jag ska se om det finns något annat. Nej, men det gör ingenting. Jag har ju med mig min egen biodynamisk odlade couscous. Anders gillar inte couscous. Han tycker liksom att det växer i munnen. Nej, men Agneta, lilla. Är du redo att ta emot Jesus i ditt liv? Nej, jag är trött på karlar. Ja, upp. De här är ju falska. Vad snackar de om? Det står ju Boysen. Ursäkta mig. Ja, ursäkta mig. Men de spelar inte på Louis Jaspar. Så, flytta på nu. Nej, men du, nej, men vänta. Det måste vara ett feltryck här. Du, vi kan göra så här. Vi går halva vägen bort. Du får biljetterna och så släpper du in oss. Ja, nej, nu räcker det. Så, flytta på er nu. Men du, de kommer garanterat komma tillbaka. Det händer ju bara inte. Nej, men du, förlåt. Men det finns faktiskt en annan konsert ikväll. Ja, på Louis jazzbar. Kjell spelar klarinett. Jag vet att du kommer tycka om det. Förlåt att jag har förstört din kväll fullständigt. Du har förstört mitt liv! Det också. Jag vet, jag har varit en total idiot. Alltså fattar, jag har sagt till alla mina kompisar att jag ska gå på den här konserten. Jag kommer inte kunna visa mig i skolan någonsin igen. Men jag lovar, jag ska bjuda dig på vilken konsert. Var som helst, när som helst. Men, är du hungrig? Ska vi gå och käka åtminstone? Louis, Jasper, jag bjuder. Åh, så otroligt schysst av dig. Ja. Du är ett jävla svin. Kommer du ihåg vad jag sa om att storleken inte har någon betydelse? Jag ljög! Ja! Super! Och du, jag mår faktiskt lite bättre. Det är klart att du gör. Det går vi vidare. Katrin Solander, sa du? Katrin. Eller Katarina. Solander. Sjuksköterska. Katrin Solander. Klockrik i vägen i Gröndal. 24, 21, 31. Wow! Riktigt jävla äckligt alltså. Du är begåvad. Åh, du är med. Tack. Eller var det Wolander? Vet du vad? Vi tar WSM in hos mig. Ja. Okej? Okay? Ja. Gå ingenstans. Nej. Bra. Ja. I'm right here.